Tjena allesammans och välkomna till den här nya videon här. Det var en snabbis här. Angående Sverige mot Sydkorea. Den här tränaren, Janne Andersson. Han är helt efterbliven den här Janne Andersson. Det går ju inte att ha Ola Toivonen och Marcus Berg inne på plan. De kan inte göra shit. I första halvet till exempel, vad gjorde Ola Toivonen? Ingenting, helt osynlig. Du måste byta in Kiese Thelin och John Guidetti. Annars blir det ingenting. Och Jamie Durmaz också. Det är bara att shoppa. Förstår du, Janne Andersson? Ola Toivonen till exempel bänkade i sitt klubblag. För att han suger snorre. Och sen Marcus Berg. Han har haft 1 miljon lägen idag. Men kom igen. Vad är det som händer? Alltså det är ingen... Sätt lägena istället. Du måste ju... Den här tränaren är så jävla dålig. Alltså... Marcus Berg och Ola Toivonen har inte gjort mål på flera matcher. Då måste man byta kanske. Man kan inte ha samma skrot hela tiden. Skärp till det nu, Janne Andersson. Ta tummen ur röven och fixa lite byten. In med Guidetti, in med Thelin, in med Durmaz. På en gång, gubben. Annars åker du ur VM fortare än fortast, gubben.